Nu ska vi höra vad du hade på hjärtat. Det här. Det här. Och vad är nu detta? Det här är min plan. Din plan? Mm. Vad för plan? Godishusplan. Godishusplan? Mm. Den här nätet. Mm. Inte den här typ med en stölle. Okej. Okay. Den här potatet här. Här är sön. Vems rum? Fanns. Syrrans rum? Ja. Här uppe är själva. Det är så här stort. Men det är inte så stort. Står på potatet. På hennes tak i hennes rum? Mm. Jaha. Inte så den här, men det är stor. Okej. Okay. Och sen är jag här. Och du är där. Här gör jag den. Alltså vi står utanför hennes ja. Rum. Det gör vi. Mm. Och då, sen är det här för mig, ja. Det är pusselrummet. Pusselrummet. Vi är här bak, där jag och där är du. Mm. Vi gör oss här. Okej. Okay. Du ska smyta och ställa sig här. Här har du stångarna. Mm. Du är solen. Solen? Ja, du är solen. Jaha. Nej men, på inblåsas på riktigt. Mm-hmm. Så solen, du ska blåsa i vett fann nu. Med solen? Du ska blåsa i vett fann nu. Och sen kommer jag ta min fötspinne. När den tar i fann nu. Och då tar fann nu i spinnen. Sen kommer du här. Bara låsa fan nu till här. Och här lite fan nu. Hamnar hon där hon har blåst? Ja. Och här lite fan nu. Helt stilla. Som en rak pinne nästan. Okej. Okay. Här lite. Här ser vi vuxna. Här lite fan nu. Varför gör du det här mot fan nu då? För att hon är nog i stuven. Är hon en godistjuv? Jag vet det, för jag såg några chokladspår efter henne. Då vet jag det är hon. Så det är därför du ska fånga henne? Ja. Och den här tåran, vet du här för något? Nej. Det är tåran vi har. Och alltså, tåran. Ja. Här är den. Mm-hmm. Och här har vi bläta med alla potter och sånt. Mhm. Det här. Jag ska slå bort oss så att vi vet. On. Potten. Och sen ser jag Fanny här. Okej. Okay. Jag börjar Fanny på. F. Inte över här sen. Oj, oj, oj. Då ska Fanny ta över min sen. Jaha, så ni ska som byta rum? Vi ska byta rum. Och du... Och du och pappa och Appe visar vår hälsrum. Oj. Ska vi ha party där med alla grejer då? Ja. Godis och popcorn och cola. Ja. Men då tycker jag lite synd om syrra. Mamma. Hon tar ihop det rum med mig. Hon får mig rum. Och då tror du hon blir glad? Ja. Och får ett slatan rum. Men varför? Jag kommer att ta en start. Mot henne. Kommer hon få en skatt? Har vi julmust? Ja, jag vet inte nu. Har du tänkt ge det till henne? Jag är mitten. Så att hon får lite? Nej, mer. Ja, men att hon också får lite gott. Ja. Okej, okay. Ja men det var ju snällt. Och jag får chokladbollar och vi får också chokladbollar halvet. Det känns som att vi kommer ha fest då. Ja, man ser Anna. Fanny ska också få där. Ja, men det var ju inte en sån dum plan. Nej. Mm. Men först måste vi. Ska vi göra det nu? Jag tror inte, har vi något sånt här stort nät? Ja, den här tar vi. Tror du att fånga henne med den? Ska jag upp nu då? Ta mamma, vi ska upp och fånga Fanny. Extra!